Det var sjukt. Kan vi inte ramla ut? Nej. Nej, jag känner jag kommer dö. Nej, nu. Nej. Jaha, ska vi åka så här? Men det är nästan bra det. Ja. Jag kommer ramla ur. Nej, det är omöjligt. Mitt hjärta håller på för det. Jag vet. Dock. Jag kommer gå fort. Jag tror att det kommer vara lugnt. Jag tror att det kommer vara skönt. Jag tror inte jag. Kan du bara köra? Du är nära. Nej. You guys ready to go? Yes. Ah! Oh, no, när jag så kollar upp för det här. Alltså jag bara, nu dör jag. Åh jävlar. Det här var asnöjt. Ah, jävlar vad rädd jag var då. När vi snurrade bort det så trodde jag fan att vi skulle dö. Ja, det här var det. Du var ju tyst. Jag trodde jag skulle dö. Jag skrek. Nej, det här var ju lugnt. Ja, det skulle vara mycket värre. Men det, oh. Ja, det gick bra. Ja. Och fy fan, vad kul det var. Ja, det var fan roligt. Ja. Jag trodde jag skulle dö där uppe. Det var ju lugnt. Det var ashärligt. Fan vad synd att det inte var så illa. Really good. Ja. Fan vad det inte var värre ändå. Ja, men det var inget illa. Första? Nej.